som är så fascinerande som den. Sedan jag har gjort andra roller också, Trollflöjten och Papagen och sånt där. Men det är ju mera ytligt. Det är inget som är så djupt som just Rigoletto. Vi tog med denna levande operalegend till den ljusa och moderna och enligt Hugo Hasslå atmosfärlösa Norrlandsoperan. Han gjorde själv rollen som Rigoletto 145 gånger på 40- och 50-talen. Men det är framförallt kvaliteten på hans sång och spel som har gått till musikhistorien. För andra gången i rad spelar Norrlandsoperan samtidigt samma opera som Kungliga Teatern. I våras var det Trollflöjten. Men liksom då är föreställningarna utsålda långt i förväg och den unga ensemblen ger sig med dödsförakt i kast med de stora slagnumren. Och här sjunger man på svenska. Svenska också. Det känns som ett ytterligare ett hinder alltså, på något sätt. Det är ett hinder att sjunga på svenska. Ja, för att kolossalt hinder. Jag kan inte på svenska nu, men jag menar Della vendetta al fin giugno distante. Det kan inte sjunga på svenska så det blir så där melodiskt om man säger så. Ja, det gör det så. Det hindrande svenska språket slipper man på Stockholmsoperan där filosofin numera ändrats. Opera på originalspråket heter det nu. I kväll är det Anders Bergström som gör Rigoletto i den första nyuppsättningen sedan Hugo Hasslå sjöng i den. Stockholmsoperan i kväll. Så vädret. Om ett par timmar ska vi byta månad och gå in i oktober. Hur blir då vädret, Anita? Ja, det ska jag gärna berätta, för oktober inleder... Inte vet jag. Jo, vad heter han? Pansargeneralen Patton. Ja, något strul var det såg jag, men ja. Då hade han ljuddämpare i så fall. Då var det Dolby Patton. Nej, jag vet inte vad. Lillövis Johansson. Det var det. Hade varken bil, kom aldrig i mål, rörde sig inte ur fläck. Tack för det. Nej, apropå nästa inslag så ska jag berätta en liten fräckis. Plus om världens värsta historieförstörare. Historien är så här att det var så att Ville Olsson, gammal sjöman, fick lägga in sig på Sahlgrenska för att operera sig för blindtarmen. Och då måste man ju rakas på känsligt ställe och då skickar man in den gamla sköterskan Annie som gjorde det. Och hon höll på där och raka och blev lite förvånad medan hon gjorde det. Och kom tillbaka till kafferummet där de andra tjejerna satt och sa att Olsson, han är tatuerad på, där står det Adam. Och då blir den lilla sköterskan, den unga, vackra, Annie. Hon blev väldigt intresserad och nyfiken och gick in till Ville igen och sa det var inte riktigt rakat här, jag skulle vilja be att få avsluta det här. Medan hon gjorde det blev hon ännu mer förvånad, gick tillbaka till kafferummet och sa till de andra. Det stod inte Adam, det stod Amsterdam. Ja, och detta berättade jag för en kollega som blev så väldigt förtjust i den här historien. Och skulle då omedelbart berätta den för några kompisar. Och det gick väldigt bra ända till han kom fram till att ja, det unga biträdde gick in och rakade om igen och blev väldigt förvånad och kom tillbaka till de andra i kafferummet och sa det stod inte Adam, det stod Bryssel. Ja, Bryssel kan jag ta koll på vilken historia som helst faktiskt. Förresten verkar det vara populärt med text på just det här stället numera. Det är kanske någonting som går. Det kanske är något. Jag har gjort så
för det, Stina. Åh, så fint! Mitt namn på den! Grunt! Ja, men det var ett jävla slit att få in den i skrivmaskinen. Vad ligger ni här för? Jag är så trött på livet! Jag ska låta Eslövståget köra över mig! Eslövståget? Då ligger ni på fel spår. Får ni gå över till andra? Där är tåget i Kävlinge. Jag är egentligen inte en sån flicka. Jag tror det. Du är den första. Som får ligga med dig. Nej, som tror mig. Jo, jag skulle vilja lämna tillbaka den här förlovningsringen. Ja, passar den inte eller? Jo, men inte jag. Ja, med det här medlet kan man till och med få hår att växa på en biljardboll. Säg ni det? Men förstör inte det spelet. Känner du henne? Nej. Varför lyfter du på hatten då? Ja, det är min brors hatt. Han känner henne. So.